Faktiskt är det en liten kort tid. Människan är till sin natur ett misstag. Ett resultat av en lång serie genetiska felsteg. Det är så evolutionen har gått till, enligt vad vetenskapen har kommit fram till. Endast det som avviker och blir fel kan föra utvecklingen framåt. Om allt hade fått fortgå utan missöden, då hade vi fortfarande varit amöbor. Ett välfungerande och fina amöbor, men amöbor. Skäms därför inte om du avviker. Om du är ett misstag, var stolt. Tack för oss.